Varmt välkomna att fira gudstjänst med oss online här i Smyrnakyrkan idag. Idag så börjar vi med en helt ny möteserie och vi har valt att kalla den Hela Göteborg. Göteborg fyller 400 år i år och det har blivit en riktigt stor stad med många människor och flera olika kulturer. I den här serien så kommer vi bege oss ut på stadens gator och torg och möta och samtala med människor. Och jag kan lova dig att det kommer bli flera starka berättelser. Inför 400 års jubileet så förbereder sig vår stad på flera olika sätt att bli en bättre stad för oss att bo i. Vi ska göra det största utvecklingssprånget i modern tid. Samtidigt som det här sker så får vi ständigt löpande rapporter om skolor i kris, socialtjänst på knäna, växande utanförskap, gängkrig och allt det som pandemin har förstört för oss och påverkat oss människor på olika sätt och vårt samhälle. Men mitt i det här så finns vi som kyrka, med helt andra nyheter. För evangeliet betyder goda nyheter. Och det är nyheten om en kärlek som kan lyfta människor och ett helt samhälle. Smyrnas mål och vision är just detta. Förvandlade liv och samhällen. Därför kommer vi ett antal söndagar framöver se hur vi kan vara med och få vara och riva murar, lindra nöd, bygga broar, söka sanning, sprida glädje, samla kraft, rädda liv, hålla ordning och skapa mening. Vi kommer alltså ge oss ut på Göteborgs gator. Men idag stannar vi upp lite och ser vad Gud har att säga om hur mycket kyrkorna faktiskt betyder för stadens helande. Var med mig i bön för den här gudstjänsten. Himmelske Fader, vi tackar dig för en ny dag med nya möjligheter. Vi tackar dig för att vi får vira gudstjänst tillsammans. Gud, jag tackar dig för att du vill tala till oss idag. Oss som människor och vår stad. Gud, öppna våra hjärtan. Vi ber så i ditt heliga namn. Amen.
Lasse och jag bodde i lägenhet mitt i stan några år. Och något av det finaste jag visste, det var när mörkret kom och man såg ljusen tändas i fönstren. Då kunde jag sitta länge och bara titta ut på bakgården och se hur ljusen tändes i husen mitt emot. Se hur det tändes liksom i lägenhet efter lägenhet och hur det bara blir liv i rummen och aktivitet i köken. Precis som det är på film, du vet va? Eller tidiga morgnar för den delen, när det enda ljuset var i vårt kök och jag kunde följa hur lamporna tändes i lägenhet efter lägenhet efter lägenhet. Och så föreställde jag mig hur de gick in i köket, satte på kaffe, gjorde frukost, kanske läste nyheter för att sen rusa iväg till jobbet. Därför att bakom varje fönster finns ett liv. Bakom varje liv finns en historia. Och bakom varje historia så finns det spår av sökande efter sanning, längtan och mening och riktning. Jag tror att många människor, egentligen folk flest, tror jag hoppas att det finns en Gud. Jag tror inte samhället bara har glömt Gud. Kanske har samhället gömt Gud, för vi lever som om Gud inte finns. Men det finns minnen av Gud i samhället. På gator och torg, i parker och havsband. Människor bär spår av Gud. Suckar till en Gud de inte känner. Och hoppas att det finns någon där uppe som hör, som ser. Och Gud i himlen, han har örnperspektiv på alla hus och lägenheter i hela Göteborg. Han ser varje lampa som tänds om kvällen. Känner varje liv och varje historia. Gud hör alla människor som just nu, där utanför våra fönster här i Smyrna, i Göteborg, viskar och suckar en bön om hjälp. Jag tror att många människor, speciellt i den här tiden av pandemi, öppnar sitt fönster mot Gud. Därför att allt inte är rosenrött. Det finns ett Göteborg vi inte alltid ser. Ett Göteborg med sår och med smärta. Med fattigdom, utanförskap, sociala klyftor och ökande spänningar. Det är också en del av det Göteborg vi känner. Därför att utanför fönstren vi står i här i vår kyrka finns en annan värld. En värld där prostituerade tvingas vanka fram och tillbaka vid engelska kyrkan här uppe. Bara ett stenkast härifrån. En värld där unga män valt att leva ett liv vid sidan om lagen därför att man vill ha snabba cash, va? En värld där langare från förorter i norr åker i feta Mercedes för att sälja kokain till rika ungdomar i väst. En värld där mammor och pappor som flydde från fundamentalistisk islam ser sina barn bli radikaliserade för de är besvikna på det svenska segregerade samhället. En värld där våld, främlingsfientlighet och kriminalitet ökat och en värld där gränser flyttas och barn under 13 år förväntas delta i destruktiva sexuella förhållanden. Detta är staden Gud har kallat oss till för att göra skillnad, för att vara med och hela och upprätta. Vårt Göteborg, vår stad behöver ett helande. Allting gnistrar, allt är tyst. Över vita gator som snön har kysst. Barnen leker på bakgården. Allt andas förväntan i vinternatten. Och stjärnorna glittrar
för de som gick in i natten utan att hitta tillbaks. Jag viskar en bön i natt för alla de som väntar, för de som har tappat hopp, för alla där ute som I höstas var det ett bibelord som bara drabbade mig. Men jag tyckte det var svårt att förmedla, därför att det handlade om att bekänna synd. Vem vill prata om synd frivilligt? Och hur ska vi prata om synd? Vem vill höra om synd? Därför vi ska ju bejaka, vi ska bekräfta, vi ska lyfta och så vidare. Men det här ordet har bara förföljt mig. Och när vi nu ska se på hur vi kan vara med och hela vår stad, hur staden kan helas, då kan vi inte bara hoppa över det som är helt essentiellt för hur Gud handlar med oss. För 3000 år sedan gav Gud ett löfte till kung Salomo om just helande. Och det var vid invigningen av det nya templet. Och jag tänker att det är ganska intressant för oss som själva planerar att inviga en kyrka i Frihamnen. Det är ur andra krönikeboken kapitel 14, kapitel 7 och vers 14. Och så här lyder det då. Och mitt folk som är uppkallad efter mitt namn ödmjukar sig och ber och söker mitt ansikte och omvänder sig från sina onda vägar. Då vill jag höra det från himlen, förlåta deras synd och skaffa läkedom åt deras land. Här kommer Gud med löfte om just helande för en hel nation. Och samma principer gäller såklart för en stad och vår stad. Om mitt folk, säger Gud, ödmjuka sig och ber. Om mitt folk. Alltså han pratar inte om kommunstyrelsen eller kommunalråd. Han pratar inte heller om gängen i Göteborgs undre värld. Och han pratar inte heller om religiösa fundamentalister. Utan han säger om mitt folk som är uppkallat efter mitt namn.
Kallar du dig för en kristen? Ja, men då är du uppkallad efter hans namn, Jesus Kristus, stadens helande. Börjar någonstans, eller hur? Det börjar med Guds folk, med församlingen. Och mitt folk som är uppkallad efter mitt namn, ödmjuka sig. Det där är ganska stickigt, va? Det där är lite obehagligt ord. Men roten till så många av våra problem på alla nivåer är ju vår stolthet. Vår arrogans. Vår ovilja att underordna oss. Vi klarar oss ganska bra själva och behöver egentligen inte Gud. Men så står det ju i Bibeln att Gud står den högmodiga emot, men ger nåd åt de ödmjuka. Och det som bara drabbade mig i höstas då, det var att stadens helande börjar med vår ödmjukhet. Att stadens helande hänger ihop med församlingens ödmjukhet, Smyrnas ödmjukhet, min ödmjukhet. Vår vilja att vara varma och mjuka. Vad är ödmjukhet då? Ja, men det är nog kanske att erkänna att vi inte alltid har lösningen. Därför att det finns många lösningar ute på sociala medier. Politiker borde gjort si och vården borde gjort så. Polisen skulle tagit tag i kriminaliteten och kommunen skulle tagit tag i segregationen. Och hur kan de bara bry sig så lite om brända bilar, gängskjutningar och att det bara får smattra till i förortens loftgångar? Men det är självbedrageri att se på alla andras misstag. Vi missar våra egna, döljer våra egna. Och det är egentligen synd att det är så svårt att prata om synd. För när Gud lovar att hela nationen, att hela staden, då knyter han stadens helande noggrant samman med sin kyrka och kyrkans vilja att ödmjukt söka Herren och vända sig bort från synd. Då handlar inte det om våra tillkortakommanden. Därför Gud har inget som helst problem med att du och jag inte är perfekta. Nej, nej. Det är när jag sårar dig. Eller du sårar mig. Det är när jag hela tiden väljer mig själv först, fast jag ser att min bror strävar. Vägen framåt är inte att odla en perfekt fasad. Vägen framåt är att vara ödmjuk inför egna svagheter, egna misstag. Och leva beroende av Guds nåd och förlåtelse. All förändring måste börja någonstans, eller hur? Någonstans måste det börja. Stort börjar smått. Och det börjar inte med alla andra. Utan stadens helande börjar med Guds folk, med församlingen. Och det är ju dig och det är mig. Det första steget till en helad stad är alltså att vi som församling ödmjukt bekänner våra synder. Faktum är att det är första steget till all slags läkedom. För brustna relationer, för familjer som strävar, äktenskap som går sönder. Nämligen att orka ödmjuka sig och erkänna sina misstag. Om mitt folk som är uppkallade efter mitt namn ödmjukar sig och ber och söker mitt ansikte. Januaribönen är över, men vi fortsätter att be. Vi fortsätter söka Herren för en tid som denna. För det är speciella tider.
Egentligen är det ganska desperata tider. Vi ber och vi söker Gud. Och du vet att om vi kunde se in i den osynliga världen just nu, då skulle vi se många böner som bara stiger upp från hustaken i öst där solen går upp till hustaken i väst där solen sänker sig och himlen nästan tycks ta slut. Människor som suckar till en Gud de inte känner. Bön gör skillnad, säger vi. Men ibland är det lättare att klaga över det som händer i USA. Det som händer i Biskopsgården och Bergsjön. Det som händer i vården och det som händer i världen. Vad mycket tid vi lägger på att klaga. Och vad mycket tid vi lägger på att bekymra oss. Det verkar vara enklare att göra det än att lyfta det fram för Gud. Och lägga det inför hans ansikte. Men vår klagan hjälper inte mycket. Men bön gör. Jag vet inte om du kommer ihåg. När vi i 2017 bestämde oss för att be om att dödsskjutningarna i Göteborg skulle upphöra. Om jag ska vara ärlig då så kändes det nästan lite naivt. Men plötsligt kunde vi läsa i tidningen att Göteborgspolisen fick en andhämtning efter de senaste årens många gängskjutningar. Polisen sa till och med att gamla fiender börjar prata med varandra. Bön gör skillnad. Vägen till stadens helande är människor som ber och söker Guds ansikte. Och mitt folk som är uppkallat efter mitt namn ödmjukar sig och ber och söker mitt ansikte. Och omvänder sig från sina onda vägar. Och nu kommer det. Nu kommer löftet. För när vi har gjort vår del, då kommer Gud och gör sin del. När vi har gjort vad vi kan göra, då kommer Gud och gör det bara han kan göra. Och då gör Gud detta. Då vill jag höra det från himlen, säger han. Och förlåta deras synd. Och skaffa läkedom åt deras land. Jag vill höra från himlen. Jag vill förlåta deras synd. Och jag vill skaffa läkedom åt deras land. Jag vill, säger Gud. Gud vill alltid helande. Gud vill alltid driva murar, alltid lindra nöd, bygga broar, söka sanning, sprida glädje, samla krafter, rädda liv, hålla ordning, skapa mening. Genom en ödmjuk församling vill Gud hela stan. Och det bådar gott, eller hur? Vi kan göra skillnad genom hjärtats omvändelse, hjärtats överlåtelse när vi ber och söker Gud. Det finns alltså en lösning på stadens problem som inte bara handlar om politik eller ekonomi, psykologi, hälsoläge, kulturskillnader, sociala skillnader, allt vad det kan vara. Det finns en lösning som är andlig och som går som en röd tråd genom hela Bibeln. Göteborgs helande hänger noggrant samman med att vi som tror ödmjukar oss, söker Gud, omvänder oss från vår synd. Du måste börja med dig. Och jag kan bara börja med mig. Om vi gör det kan vi förvänta att Gud hör oss från himlen, att Gud förlåter oss. Att Gud helar vår stad. För Gud ser varje hus, varje fönster, varje liv. Hör varje viskad bön. Och han vill hela. Än en gång så
Vi ska nu be en bön tillsammans. Och idag så tycker jag att det känns naturligt att be den bön som Jesus själv lärde oss att be. Nämligen vår Fader. Var med oss när vi ber. Vår Fader, du som är i himmelen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Tack för att du har varit med oss och firat gudstjänst med oss här i Smyrna idag. Om du vill komma i kontakt med oss så kan du göra det genom att mejla till oss på kontakt@smina.se. Är det så att du känner att men jag har ett bönämne som jag skulle vilja ha hjälp med i förbön, då kan du mejla till oss på bon@smina.se. Så vi är med och ber för detta. Nästa vecka då är vi tillbaka igen här på Smina Play. Och då så kommer vi ha med oss Sebastian Staxett. Mannen som tidigare varit frontsångare i Kartellen, som fick möta Jesus och fick en väg ut ur gängkriminalitet och drogmissbruk. Vi kommer tillsammans med honom bege oss ut till Järntorget och prata med honom om hur vi kan vara med och riva murar mellan människor i vår segregerade stad. Och det här vill du inte missa. Och jag vill verkligen uppmuntra dig att dela våra gudstjänster. Dela den här gudstjänsten och dela de kommande gudstjänsterna. Dela dem med dina kollegor, grannar, familj, vänner och bekanta. För det här kommer bli så spännande, så bra. Vi vill avsluta med att kyrkorna i Göteborg ska få sjunga Herrens välsignelse över ditt liv. Och under den tiden du tar emot välsignelsen så kan du få vara med och ge. Ge av ditt överflöd. Och det gör du genom att swisha din gåva till församlingens arbete. Och på det viset så kan du vara med och bidra till att vi i Göteborg kan bli en bättre stad. För allt det här kan vi göra tillsammans. Och tillsammans så kan vi göra så mycket mer. Så tack för din gåva och varmt välkommen tillbaka till Smyrna Play. Thank you.
ber för den vackra staden vid havet. Vi ber om kärlek emot hatet. Vi ber om handlingar som minskar gapet. Vi ber om mod mot modlösheten. Vi ber om hopp mot hopplösheten. Vi ber för Göteborg. Vara med dig genom tusen generationer. Din familj och dina barn och deras barn och deras barn. Herrens nåd vara med dig genom tusen generationer. Din familj och dina barn och deras barn och deras barn. Herrens nåd.